Ja, efter att ha hållit på med PK-formen, tragglat en hel del som ni ska kunna utantill hoppas jag. Och på PK-formen så har ni fått två lösningar för det mesta. Och nu ska vi undersöka om är det alltid så att man på en andra grads ekvation får två lösningar. Och det ska vi göra med tre olika exempel. Jag ska räkna tre stycken. Och som ni ser här så är det ju den tredje typen, så att det är PK-formeln som gäller. Så vi kör på och löser. Oj, det var fett. Så mycket behöver vi inte ha. Så. X är lika med minus 4 delat i 2 plus minus. Samma sak. Upphöjt till 2 och plus 5. Vi kör på här. Vi får minus 2 plus minus. Och då hade vi minus 2 upphöjt till 2. Det blir plus 4 och plus 5. Minus 2 plus minus. Roten är 9. Minus 2 plus minus. Och roten är 9 är 3. Vi får x1 och x2. Minus 2 plus. Nej, vi tar minus först. Minus 2 minus 3 är minus 5. Och minus 2 plus 3 är 1. Och vi får två stycken lösningar. Eller två rötter. Eller två nollställen. Precis som vanligt ska jag vilja säga. Ja, nästa. Vi testar. Och som ni ser så är grunden densamma. De här två är samma och så är andra den där. Vi kör PQ. Minus 4 delat till 2. Nu racear jag på lite grann här. Förklarar inte allting, utan det här kan ni ju. Och det där blev ju 4 minus 4. Och nu får vi roten är 0. Och roten är 0 är 0. Och vad händer då? Minus 2 minus 0 är minus 2. Och minus 2 plus 0 är minus 2. Och då ser vi att x1 och x2 är samma. Då får vi bara en lösning. Och det kallas för en dubbelrot. Jag skriver upp också här att det är två lösningar. En lösning. En dubbelrot. Och så den sista. Samma grund igen. Minus 4 delat till 2. Och jag gasar på. Och så har vi roten ur minus 1. Och roten ur minus 1. Ja, det var i, va? Som jag lärt oss tidigare. Och när det blir så här att det blir i, imaginära, komplexa tal, då kallar vi det att det är inga lösningar. Det finns ju egentligen lösningar, men inga reella lösningar. Inga reella lösningar. Och vad är det som skiljer de här åt nu? Det är det som vi ska kolla. Ja, det som skiljer egentligen det är ju vad som händer här. Rottecknet. Och då är det faktiskt så att om man ska kolla hur många lösningar en andragradsekvation har, då är det här man kollar. Det som står in i rottecknet. Man kan bara räkna ut det om man vill. Och det kallas för diskriminanten.
Och då är det så att diskriminanten, det som bestämmer antalet lösningar, antalet reella lösningar ska vi då säga. Och diskriminanten, den finns ju alltså här. Så om diskriminanten, vi kallar det för d i det här fallet, jag förkortar. Om diskriminanten är större än 0, så medför det att det blir två lösningar. Om den är precis 0, så blir det en lösning. Och om den är mindre än 0, det vill säga ett negativt tal, så får vi inga reella lösningar. Så det är det som regeln som bestämmer om det är, hur många lösningar det finns på en andra gradsekvation. Diskriminanten alltså.